Hej, välkomna till Lego Harry Potter Collection! I Frånsett så började vi på det tredje året då, Fången från Azkaban. Och så, ja, åkte vi på Hogwarts-tåget. Och ja, mötte lite dementorer helt enkelt. Idag så ska vi väl fortsätta åka då till Hogwarts. För vi, ja, Lupin då lyckades, ja vi är till och med i Hogwarts redan. Lupin lyckades ju få bort de här dementorerna, så det var ju snällt av han. Det är den nya läraren då i... försvar mot svartkonster, där var han. Och där har vi Hagrid som är ny lärare i skötsel av magiska djur, tror jag ämnet heter. Och ja, Hermiones nya katt då är efter Scabbers, alltså Rons mus. Eller råtta förresten. Så det är ju lite dumt, men ja, det löser sig nog. Frågan är vad vi ska göra nu egentligen. Jag antar att vi kanske ska upp på någon lektion. Ja, det verkar som det faktiskt. Så det kan vi ju ja, ta och göra liksom helt enkelt, antar jag. Det är ju en försvar mot svartkonster lektion med Lupin. Remus Lupin då. Det är hans hela namn. Men oj, va? Nej, nu stängde Malfoy dörren för Harry. Det var inte så snällt. Ja, då får väl Ron och Hermione lära sig det här då, antar jag. Nu ska vi se. Neville nu får fram... Oh, det här är Snape, what? Ja, men det här är faktiskt bara en illusion kan man säga. Det är inte riktiga Snape, utan det är en illusion då. Och då använde han en trollform som heter Ridiculous. Och ja, då blev Snape... ja, han blev Ridiculous liksom. Han blev ja, lite rolig kan man säga. Så vi ska väl göra likadant nu då. Men tyvärr blir det bara Ron och Hermione som läser denna. Men ja, nu är... McGonagall här och jag tror att det ska vara att hon, ja det är väl bara att hon visar ett troll kanske som hon har fobi för eller någonting, jag vet inte. I böckerna tror jag, och i filmerna så tror jag det är att hon, eller det kanske bara i böckerna för sånt, att hon typ får reda på att hon är underkänd eller någonting tror jag, i något ämne. Det är hennes största rädsla, antar jag. För de här Boggartsarna som de heter, de visar nämligen... Jag vet inte om det är största rädslan, men någonting som är läskigt i alla fall för den personen som gör det då. Så ja, vi ska se vad Ron tycker är läskigt. Oh my god, spindlar. Det kunde man ju nästan gissa. Då får den lite rullskridskor så att den blir, ja, den kan inte riktigt göra någonting. Men ska den gå bort eller? Så bra. Så vi gör det här två gånger till. Kom igen. Sådär. Så Harry läser inte det här nu då, och det är en ganska bra anledning till det här för... Det kommer ni märka sen, men vänta va? Varför fick jag inte? Eller måste man vänta lite? Eller va? Så nu, okej, nice. Ja, då får vi bara vänta ett tag här, antar jag. Men, ja, det gör väl inget. Vi kan ju göra så här så länge. Det är en av fyra där till och med. Intressant. Ja, så där, det var den sista. Nu har vi lärt oss Ridiculous då, alltså. Riktigt nice. Det är en fin trollformel. Men kan vi använda den på någon annan människa typ? Alltså någon CPU? Ska vi testa det? Ja, det verkar inte hända så mycket. Ja, vi skulle kunna göra de här faktiskt. För det är ju ganska lätt liksom. Får vi lite easy goldbrick typ. Troligen. Oj, kan vi göra det? Så ja. Det var inte ens en goldbrick. Det var en karaktär. Station guard. Intressant. Nu är Harry här i alla fall, av någon anledning. Men ja, vi sticker väl ut då. För nu är vi klara med lektionen. Det var en snabb lektion. Men ja, nu ska vi se då. Nu ska vi följa efter spöket. Men först vill jag bara göra en grej. Så där, satte på lite så här extra grej nu. Lite red bricks. Så nu kan vi plocka upp hans pengar. Riktigt nice. Men vart ska vi nu då? Oj, där är en dementor. Ja, jag tror att... Vänta, vi ska se nu här. Om vi går bort hit... Ja, precis. Det är ju ett lås här. Vilket inte är så bra för oss då. Men det här ska vi nog kunna lösa faktiskt. För om vi gör så här nu. Använder Ridiculous här. Kan de flytta på sig så? Sådär. Då fick vi en pokal istället här. Och så får vi en nyckel helt enkelt. Så ja, det var ju det var lätt. Men ja, vi gör sådär i alla fall. Så ska vi se om vi kan ta oss igenom då. Yes, det kan vi till och med. Nu ska vi se här. Nu är vi ett nytt ställe här och jag tror att vi ska på en ny lektion nu igen. Så det blir väl intressant kanske. Det verkar som att vi behöver få fram lite ingredienser här, för nu fick vi ett ben. Ja, precis, en kittel här borta.
Vi sätter väl ner, eller vi trycker väl, inte ben eller inte, en tand. Sådär. Dock så ska vi hitta ett ben någonstans, så vi får väl ja, leta runt här lite. De har inte riktigt fixat, det är mycket ogräs här och skit. Eller ogräs, det är väl blommor egentligen, men ja, vi tar väl sönder de här grejerna för vi får ju pengar för det så. Det är bra. Sådär. Oj, shit, man kan ju flyga också ju. Vad är det där? Ja, det är gyllene kvicken, hallå. Kan vi fånga den? Vi får väl jaga den lite, kan vi skjuta den kanske? Vad är den nu? Är den där i? Nej. Vad är den? Den försvann ju. Eller? Ja, ja. Kunde man inte få någonting för det, eller? Om man slår på den. Åh, oh, där var den ju. Den var där i. Okej. Nu då? Där. Men kan man fånga den här? Eller är meningen att man ska kunna göra det? Ja, det kunde man faktiskt. Wow. Epic money alltså. Ja, här är hon ja. Professorn. Trevolny tror jag hon heter eller något sånt där. Men ja, vi ska väl... vi måste ju få bort de här växterna typ så vi kan ta oss igenom. Men gör man det så då, eller? Ja, det verkar sådär. Nice. Men vad behöver man styrkan för då? Är det något annat? Ja, det är ju den, det är ju denna dörren. Så det behöver vi egentligen inte göra nu då. Men vi kan väl ändå liksom... vi kan väl ändå fylla det här. Why not liksom? Finns inget mer att göra här? Kan vi, inte, vi vill ju ha ett ben nu. Eller vad var det? Det var väl ett ben tror jag. Kanske här någonstans. Vi ska se, vi kan göra så här, vi kan göra så här också. Så. Och ja, ni det. Hermione, hon har en katt nu. Crookshank kanske? Krumben tror jag inte på svenska. Eller är det han eller hon? Jag vet inte. Men ja, det är en katt i alla fall. Ja, vi kan gräva upp de här sakerna. Men vad får man med benet då? Undrar jag. Det borde... ja, där eller? Ja, där var den. Okej. Jag vet inte vart den dörren leder till som man upplåser med hjälp av varandra, men... ja, ja, vi behöver inte fixa den nu. Det kan vi göra någon annan gång när vi faktiskt ska dra dit. Om vi nu ska det ens, jag vet inte. Men ja, nu är vi på lektion och vi är på spådomskonst heter det. Så vi ska spå framtiden nu antar jag. Vi ska se här, det här är en kopp då. Och ja, man ser ju inget speciellt i den. Men nu rör hon om lite. Och wow, det är en fågel, oh my god, epic. Oj, där kommer ju en sån. Eller var det ens en fågel, jag vet inte. Ja, ja. Och nu tar de fram lite, ja, lite koppar här då som är väldigt stora. Men ja, vi sätter väl dit dem, antar jag då. Så ska vi se om vi kan inte ge dem här någonting. Nope, eller lite pengar. Men vad är de andra kopparna då? För det är de vi vill ha just nu egentligen. Varför kommer jag så här? lite weird, men kan man inte typ snurra på dem här? Jag tror det. Om vi bara gör så här, håller åt ett håll kanske? Eller funkar det? Jag har glömt alltså. Om vi snurrar så här, ja så, okej. Okej, han flög inte ens på några. Vi ska se här. Där kanske vi har en kopp. Nej, där då, nej. Jag vet inte var vi ska hitta alla koppar. Här har vi någonting. Här kan Hermione göra någonting. Då gör vi så tycker jag. Så ska vi se här. Måne, hatt, stjärna, sånt. Okej. Så va? Precis. Då ska vi se om vi kan bygga en till kopp då alltså. Men vad är den sista då i så fall? Det är ju en bra fråga. Det känns som att man kan göra så här på dem. Så. Vet inte om det gör så himla mycket men... de skålar i alla fall. Ja, trevligt. Här är lite mer. Och här har vi den sista koppen hörni. Oh my god, epic time. Då gör vi den sista koppen, sådär. Och så får vi en gold brick. Ja, intressant lektion. Lite märkligt, men ja, nu ska vi se. Nu gör hon dem till vanliga koppar. Okej. Då ska vi se här, där har hon ett X. Jag vet inte varför, men ja, ja. Ron har ju en... ett frågetecken, ja. Och vad har Harry då? Det ska vi se. Vad är det där för någonting egentligen? Åh nej. Vänta, vad gör hon nu? Hon ändrar lite och... oh my god! Det är en hund! Det är Grimmen som den heter. Eller nej, Grymmen. Så tror jag den heter. Och det är ju en hund då som är kopplad till döden kan man säga. Så ja, de som har sett Grymmen då... de brukar oftast dö inom 24 timmar. Och nu när Harry fick den i sin kopp då. Ja, det är ju inte så trevligt liksom.
Men ja, vi får hoppas att vi överlever de senaste, kommande 24 timmarna då. Det vore ju trevligt. Men vart ska vi nu, frågan? Är det dags för en till lektion eller vänta, vad var det här? Det är ju en sån här snubbe. En jätte typ, ett troll av någon anledning. Ja, ja. Vi ska väl inte in dit då, antar jag. Det är väl blockat där liksom. Men yes, vi kan gå in hit. Frågan är om vi inte ska ha en lektion med Hagrid nu. Det känns som att det skulle kunna vara så. För det är ju dit vi är på väg just nu. Så det vore ju logiskt liksom. Men ja, vi ska se om vi... Det borde ju vara det. För ja, annars har vi ju... Vad finns det för mer som är nytt i år 3 liksom? Jag vet inte. Men oh shit, det är dementorer här ju. Det är ju lite läskigt faktiskt. Vänta, varför har vi inte gjort detta? Eller vi kanske inte kan göra så mycket här egentligen. Vi kan ju få ut denna raketen, men... Ja, vi kanske måste göra alla då, eller? Eller så bara. Ja, det räcker ju. Får vi någonting för det här? Vad händer med den? Den åker ut. Och så får vi... Ja, vi får faktiskt en karaktär där uppe, alltså. Den vill man ju typ ha faktiskt i så fall. Det var det jag tänkte, för jag visste att det skulle vara någonting där uppe, men... Jag fattar inte varför den inte var där förra gången när jag kollade. Men nu fattar man ju det då. Ja, ja, då tar vi den här. Det är ju Ginny Cardigan. Okej. Okay. Mm. Nu ska vi se. Nu är Hagrid här då. All right. Då ska vi väl ta bort de här pumporna, kan jag tänka mig. Hej då, pumpor. Bra. Då blir de en stor pumpa. Och så försvann den. Trevligt. Nu ska vi in hit i alla fall då. Så ska vi se. Nu är det dags för lektion och Hagrid tar fram en köttbit och oj, där har vi en hippogrif som de heter. De är ganska coola faktiskt. Det är ju liksom en blandning mellan häst och örn kan man väl säga. Ungefär. Ja, nu fick Harry den där hinken. Jag antar att vi ska hitta en köttbit då eller vad är han vill egentligen. Jo, jag tror det. Hagrids garden är vi i nu i alla fall. Ja, eller det stod Hogwarts Castle när man pausade, men det är ju inte helt rätt kanske. Vi ska se här. Nu är det ju då dags att hitta... Jag tror vi ska hitta 3 köttbitar. Kan ha fel dock. Men ja, vi får väl leta runt här. Jag tror inte det finns någonting i buskarna i och för sig, men vi kan få lite pengar i alla fall. Vi ska se här. Här har vi en liten gran kan man väl säga. Som vi kan lägga där då. Men oj, kolla, den här snubben, han är efter mig. Åh nej, Ron, rädda Harry. Kom igen, oj. Whoops, sådär, det funkar väl, antar jag. Men, varför gjorde man det här då? Det här är någonting, hörni. Här har vi något riktigt intressant. Vi ska se nu, vi ska nog gräva här, tror jag, va? Ja, precis. Sådär, oj. Kolla den där saken. Bort med dig. Här behöver vi ljus, känner jag. Då gör vi så. Och där är vi första köttbiten. Intressant. Jag antar vi ska väl helt enkelt mata hippogrifen då. För den är väl hungrig liksom. Men ja, det är bara Ron, det är bara Harry, Ron och Hermione som gör allt jobb. De andra är väl lata eller någonting. Jag vet inte. Okej. Vi ska se här. Vi kan ju gå runt här lite. Oj, oj, tjena, tjena. Boom, bra. Oj, här har vi en sån här mullvad. Och en spindel eller någonting. Intressant. Har vi något mer här? Jag försöker ju bara liksom hitta allt här. Vi ska se om vi gör så här. Kan vi studsa på den? Det ska väl gå? Eller? Ska inte det gå? Och vi hoppar på den först? Nej. Så, okej. Okay. Ja, just det. Kom igen. Studsa. Studsa, please. Varför hoppar han inte då? Eller, studsar han inte på den? Jo. Så, okej, okay, nice. Weird. Ja, där ser han, hörni. I see the last, inte the last, men jag ser en köttbit i alla fall. En av 9, ja, vi ska ta bort spindeln ser ut som, va? Då får vi någonting. Det kanske vi ska ta och göra så vi inte bara, så det inte går för snabbt där liksom, för det kan inte gå så himla, det kan inte ta så himla mycket tid att hitta lite kött liksom. Vi ska se här, vi kan ta sönder lite mer sån här skit. Why not? Hur spanar han? Jag vet inte. Ja, vi tar köttbiten i alla fall. Så får vi hålla utkik efter spindelnät. För det verkar som att vi ska ta bort spindelnät. Så ja, där ser jag 2 stycken. Ja, vi får backtracka lite. Den vill jag gärna ha. Tackar, tackar. Vi är ganska rika nu alltså. 300 000. Det är inte dåligt faktiskt. Men ja, vi går väl bort hit då alltså. Vi ska se. Det var tydligen den sista. Men jag har ju en kvar liksom. Så
Det är väl bara börja leta. Men här ser jag spindelnät. Där ja, 4 av 9. Vi ska se, där ser jag en till. Uppe på trädet där. Där uppe. Så där 5 av 9. Där uppe ser jag en till faktiskt, men kan jag träffa den? Kan jag det verkligen? Nej, det kan jag inte härifrån. Ja. Vi ska se då. Kan det vara något mer här? I don't think so. Det verkar faktiskt inte vara. Då tar vi de här två. Vänta, det är en boll här. Men jag tror inte man kan göra så mycket. Jo, man kan göra någonting med den. Oh, man ska gräva här. Okej. Det får vi... det får vi göra då. Hermione får väl göra det, antar jag, eller? Ja, inte Hermione, men hennes katt får göra det. Så där, det kommer det lite... Vad var det de hette nu igen? Det var någon som sa det till mig i kommentarerna. Det var en böjsvans, var det. Tror det var... Jag kommer inte ihåg vem som sa det faktiskt. Jag tror det var Melker, kanske, möjligtvis. Inte helt säker. Men en böjsvans i alla fall var det. Kul att veta i alla fall, liksom. Men... ja, jag har ju hört det namnet tidigare liksom, när jag läst böckerna, så lite bekant är det faktiskt. Men jag tror aldrig jag sett dem i filmerna, så det är lite svårt att föreställa sig hur de verkligen ser ut liksom. Men vad är det vi ska göra här egentligen? Här har vi en, oh shit, här har vi en sån här låda. Då får vi göra så här med Ron, för Harry kan inte göra den. Men vi har en fisk också. Kan vi göra någonting med den? Vi kan hjälpa den så, bra. Nice, får vi lite pengar här med. Oj, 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 det var ju mycket pengar. Trevligt vad jag hör Hermione, hon är där. Jaha. Vänta, varför kunde man gräva ännu mer här? Kan man det verkligen? Ja, det kan man ju. Var det en glitch eller? Jag tror det var en glitch. Men, alltså, kan till och med katten klättra här? What? Alla kan ju typ klättra. Hundar, katter. Till och med hippogrifen hade väl kunnat klättra om den ville. Men, vi ska se här. Det är ju, där ser jag en köttbit i mitten. Men vi får göra så här först då. Men vänta lite nu, det var ju lite fiskar vi behövde rädda, eller? Här har vi en fisk, se. Jag vill inte ha den köttbiten än. Så, fisken räddar vi nu. Kom igen. Så där ja. 2 av 4. Men jag vill inte ha köttbiten. Okej, alltså wow. Kan karaktärerna komma upp här så? Nu ska vi se. Den här, här har vi en fisk. Det känns som att den ska kunna gå i vattnet då. Den här fisken räddar vi väl innan, eller? Eller är det en till nu? Oklart. Det ligger ju en fisk redan i. Vänta, va? Det här är jätteweird. Sov, jag vill en. Jag har den bara respawna. Jaja. Vi ska se. Det borde vara en fisk till. Som vi borde kunna hitta. Kanske här någonstans. Vänta, här har vi en groda i alla fall. Och en till sån. Då får vi... pengar. Ja. Det är väl bra. Men ja, där var en till fisk också. Oj, oj, oj. Epic time. Så där, då får vi pengar. Oj, det var ju svårt att gissa. Ja. Men vi tar väl de här pengarna då. Så. Jag antar att de inte kan ge så himla mycket. Jag menar, det här är ju inte ens en bana liksom. Men oh my god, alltså. Måste de? Måste de göra sådär? Vi ska se nu. Det här blir intressant alltså. Ron flyttar på det, bra. Då hoppar vi över innan de dödar mig, mina kompisar. Okej, då går... Nej. Köttbit. Bra. Nu ska vi se. Får vi gå upp här då. Jag vill gärna ta de där pengarna som vi fick innan. Så det kan vi ju ta och göra då. Det var ganska mycket. 10 000. 14 000 nästan tror jag. Riktigt stabilt. Men ja, vi drar väl bort med de här då antar jag. Eller med den sista köttbiten då. Eller om det är kyckling till och med kanske. Jag vet inte. Så där i alla fall. Buckbeak Handling. Ja just det, han heter ju Buckbeak då. Eller... vad heter han på svenska? Han heter... ja... Vittervinge? Nej, han byter namn sen. Vingpåle? Nej. Vingpåle tror jag. Nej. Vad heter han? Jag vet inte. Ja, jag får kolla upp det sen. Men... ja, nu flyger Harry i alla fall då. Vingfåle. Vingfåle kan det vara faktiskt. Det känns som. Ja. Något sånt i alla fall. Där är Malfoy och... ja, vi lyckas ju bra med det där. Nu ska Malfoy också försöka här, tror jag. Aj, han bara kastar den på honom. Oj, oj, nu blir det farligt här. För de är ganska aggressiva. Oj, aj, nu fick han ont. Det är ditt fel, Hagrid. Ja, det kanske inte såg ut man fick så himla ont där. Men i filmen så bryter han armen, tror jag. Alltså, varför går de här runt ens?
Man kan inte ens bli skadad av dem, okej. Intressant. Men jag antar att vi ska avsluta nu då, eller? För det ser ut som att vi är klara nu egentligen. Det verkar inte vara så himla mycket mer att göra nu. Tror jag inte i alla fall. Så jag tycker vi är så här, vi avslutar nu. Så i nästa avsnitt så ska vi förläppte spöket lite mer då. Och så ska vi nog förmodligen göra en bana skulle jag tro. För jag tror inte det är någon mer lektion nu. Så tack så mycket för att ni har kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så hej då!